Så, nu tänkte man ska börja då. Det här är en ny podd som vi ska kalla Dialektpodden med tanke på att det inte redan finns en som heter, det har jag förstått. Och vi är flera deltagarna som har intresse för nordiska språk och dialekter, men även språkhistoria och lite saker runt omkring. Tanken med den här podden är ju i hög grad inte att gå in på olika regionala varianter av rikssvenska eller lyssna på roliga listor med roliga ord från Skåne och sånt. Utan det här är ju mera att gå mer på djupet kring förhållandet mellan standardriksspråket och mer genuina folkmål och sånt runt om i landet. Och hur deras relation till varandra har sett ut historiskt och hur de utvecklats till modern tid och fortfarande talas. Och till exempel hur det som vi idag tar för givet i standardsvenska kanske inte var självklarhet att det skulle bli som det blev under framförallt 1900-talet. Och att en skillnad mellan det som man kanske kallar för dialekt i dagligt tal idag i Sverige och vad som är mer genuin dialekt. Och att ett bra exempel på det är ju till exempel skillnaden mellan gutamål som är lite som ett eget språk på Gotland och gotländska som är mer eller mindre en regionalt färgad variant av rikssvenska med lite annat ordförråd och uttal. Jag heter Axel Nilsson och jag har ingen riktig språkbakgrund. Jag jobbar med lantbruk huvudsakligen men har ett stort intresse för språkhistoria och dialekter och så liknande. Och det är väl det ämnet vi kommer att beröra i det här. Och mitt huvudsakliga område skulle jag säga är väl mycket fornspråket och hur det utvecklats framförallt till dagens språk lite grann över tid. Och så kan man fortsätta med flera andra deltagare här. Ja, jag heter Elias Storm och jag har inte heller någon egentlig utbildning inom språkvetenskap, men jag brinner också väldigt mycket för genuina dialekter och jag har skrivit en bok om dialekten i mega hemsocken Ölme i sydöstra Värmland som heter Ölmemåle. Och jag har ju skrivit den här boken just för att försöka bevara dialekten här och jag tycker att det är viktigt att väcka uppmärksamhet kring de genuina dialekter som lever kvar och bevara dem i den mån det går. Jag heter Lova Lindgren. Jag har faktiskt lite akademisk bakgrund. Jag har gått lite nordiska språk på universitetet, men jag hoppade av efter min B-uppsats för att kunna fokusera på exakt det som jag ville göra. Vilket var att studera jämska på i princip heltid när jag var arbetslös de kommande två åren. Jag är ganska specialiserad på just jämska då och intresserar mig mest för det och lite övriga mellan Norrland också och hela Norrland i och för sig. Och ja, men sen så har jag väl lite liten aning om övriga Skandinavien också och jag tycker det är väldigt lite intressant med fornspråk och så vidare också kanske. Och så du tar ju fram i skriftnorm för jämska också. Precis, jag är väl ledande i gruppen som ligger bakom nyjamsk.org som är en hemsida som presenterar ett projekt som handlar om att ta fram en jämsk då dialektneutral inom landskap skriftnorm ungefär som Hammersheims färiska skriftsystem. Isak Isaksson heter jag. Jag kommer från Ångermanland och det är ångermanländska jag intresserar mig mest för. Jag har gått några kurser
gällande språk och pluggar just nu också om det. Och har en videoserie om ångermanländska som jag påbörjat. Jag kommer släppa mitt tredje avsnitt förhoppningsvis ganska snart. Och utöver ångermanländska så är jag intresserad av lokalhistoria och gällande rörande hela mellan Norrland och Norden. Jag heter Ruben Drott. Kommer från Västerbotten, så jag är mest intresserad av dialekterna i Västerbotten och Norrbotten. Den vi brukar kalla för bondska, men det är ju ett lite halvdiffust begrepp sådär. Och sen, ja, intresserad av allmänt nordiska språk och dialekter och så. Men framförallt norrländska då. Och jag har ingen speciell utbildning så, utan det är bara fritidsintresse. Jag kommer att tänka på just de här begreppen vi pratar om, genuin dialekt och riksspråk och dialekt hit och dit. Det är väl ganska viktigt om någon skulle kunna klara, ja, det är inte riktigt mitt skarpaste område sådär, så det är om någon som känner för att man skulle kunna förklara det lite mer ingående, och framförallt den mer traditionella dialektologin under framförallt början på 1900-talet. Ja, det kan jag ta och göra lite, för det finns ju ganska många olika begrepp för det här med genuina dialekter och traditionella dialekter och utjämnade dialekter. Men jag tänker att vi kan börja med att tala lite på den ursprungliga dialektforskningen i Norden som tog fart på under andra hälften av 1800-talet, kan ni säga. För då så var ju, hade det kommit en slags ny skola inom språkforskningen, kan ni säga, som kallades för junggrammatiken. Och junggrammatiken handlar just om att språkforskare inom den skolan ansåg att alla språkförändringar i princip kunde förklaras genom ljudlagar, som de sa. Alltså att språk förändras på ett oegelbundet sätt. Och om man jämför olika dialekter och olika språk, så kunde man lista ut vilka olika förändringar som de hade gått igenom. Och om man jämför dem och rekonstruera ett tidigare språkstadium. Och de tyckte om att jämföra den gruppen som kallas för indoeuropeiska språk. Alltså de germanska språken här i Nordeuropa med de romanska språken som utgår från latin, med sanskrit och andra indoeuropeiska språk, för att rekonstruera det som kallas för urindoeuropeiska, som är det urspråket som alla de här språken utgår ifrån. Och det är genom de här ljudlagra som de sa, som de menade att de kunde rekonstruera språket. Och det här var ju någonting som dialekt- och språkforskare i Sverige tog fasta på. Och de var ju speciellt intresserade av kartlägga ålderdomliga drag i dialekterna runt om i Sverige och Norge och hela Norden. För att få en större förståelse för fornordiska då, framför allt. Och det här ledde ju till att en del förgrundsgestalter, kan ni säga, som Adolf Norén till exempel, skrev utförliga dialektmonografier, alltså att de beskrev dialekten på ett visst ställe, ofta i viss socken någonstans, och jämförde den dialekten med det som de visste om fornsvenska och fornnordiska, för att på så sätt beskriva hur språket hade utvecklats från fornspråket då, till den moderna dialekten.
Och vid den tiden i slutet på 1800-talet så var ju Sverige fortfarande ett jordbrukssamhälle, ett bondesamhälle som hade varit ganska stabilt i flera hundra år. Och i det samhället flyttade ju inte folk och hund så mycket, de bodde ju till stor del på ett ställe. Och språket på Esoken till exempel, eller i en by till och med, kunde vara väldigt enhetligt, men skiljer sig väldigt mycket från grannsocken eller grannbyn. Och det är just de här enhetliga dialekterna på väldigt lokal nivå som brukar menas med traditionell eller genuin dialekt. Och det ställs ofta i motsats till det man kan säga utjämnad dialekt eller lokalt eller regionalt riksspråk, som är lite senare begrepp som uppstod under andra halvåret av 1900-talet. För som vi vet, under 1900-talet så gick ju Sverige från att vara ett utpräglat bondesamhälle till att bli mer industrialiserat och urbaniserat. Och folkskolan infördes och folk fick utbildning på ett annat sätt än de hade fått förut. Och de här samhällsförändringarna som skedde under 1900-talet ledde ju till att riksspråket fick i helt annan ställning än förut. Att folk fick lära sig rikssvenska i skolan. Och i och med att folk flyttade runt mer så blev de här genuina dialekterna mer och mer uppblandade med dialekter från andra ställen. Och det ledde till det som inom sociolingvistiken, som var en ny skola som uppkom kring den tiden, kallade för utjämnad dialekt eller lokal och rikssvenska. Och de begreppa är ju några som sociolingvister just använder sig mycket åt då. För sociolingvister specialiserar sig inte alls på språkhistorisk forskning som junggrammatikerna, men de fokuserar på den språkliga variation här och nu, och i synnerhet med koppling till det moderna samhället, om man säger, språksituation i städerna. Och ofta i multietniska områden och så, där mycket språkförändring sker just nu. Så de sociolingvisterna är väldigt inriktade på olika förändringar inom det riksspråket som har uppstått under 1900-talet. Och det är där den svenska språkforskningen är väldigt inriktad på idag, just sociolingvistik och den sortens variation. Men det som vi här reagerar mycket mot är att sociolingvistiken bortser från att de äldre genuina dialekterna fortfarande lever kvar i stor utsträckning. Det är inte så att de genuina dialekterna bara försvann så fort bondesamhället började upplösa sig. Speciellt äldre personer, men på många håll, även ungdomar, talar fortfarande ganska traditionell dialekt. Och det står för en väldigt stor variation inom svenska språket som dagens språkforskning inte riktigt tar hänsyn till. Och därför är det vi vill göra, att vi vill lyfta de här genuina dialekterna som i viss mån fortfarande lever kvar, och lyfta den språkliga mångfald som finns i Sverige, men som inte så många känner till, i och med att dialekter har fått en ganska marginaliserad ställning i Sverige. Dels på grund av att skolan länge försökt att utrota dialekterna, men också för att dialekter idag ses som något bonnigt och som folk inte gärna talar i offentliga sammanhang. Men det finns kvar. Och det är det som vi här vill uppmärksamma till stor del. Jag tror många inte riktigt har någon riktig medvetenhet om hur folk faktiskt pratar förr i tiden. Det finns en uppfattning om att
ja, men som man pratar i Skåne eller Norrland, så har det varit. Där man pratar om skånska och norrländska som enhetliga dialekter idag liksom, när det är utjämnat riksspråk. Jag är själv östgöte och för mig finns det inget, alltså, om man säger dialekterna i Mellansverige är ju ganska nära släkt med riksspråket, och det är ingen stor, jättestor skillnad mellan genuin östgötska och rikssvenska sådär. Så för mig är det ju inte någon direkt kontrast, skulle inte jag. Det är liksom lite mer sociolingvist, alltså det är lite mer identitet kanske. Men många som är med här är ju från Mellannorrland. Och där skulle man väl kunna säga någon, kunna inflika och beskriva avståndet mellan riksspråk och genuin dialekt i Mellannorrland till exempel, eller Västerbotten eller någonstans. Vore intressant som ett exempel på hur stor var skillnaden mellan bondska eller Västerbottens riksspråk är egentligen i praktiken. Ja, alltså det är ju som man kan se det lite som att, alltså även om det är svårt att säga om bondska och svenska är olika språk, så känns det som att det uppfattas lite mer så än hur det är kanske i Värmland eller Östergötland eller så. Det blir liksom att det är som ett helt eget språk i hur det liksom, hur man ser på det på något sätt. Eftersom att det är så pass olikt riksspråket då. Jag har sett på samma uppfattning i runt om i Jämtland. Jag har ju släkten från och bor i Ragunda tingslag. Men i både här och i inre Jämtland så har man många har en uppfattning av att det är att liksom den genuina dialekten och regionala riksspråk är liksom två olika saker på ett sätt. Det skiljer sig ju på liksom alla språkliga nivåer mellan regionalt riksspråk och genuin dialekt. Ett ganska tydligt exempel är ju att vi har oavsett hur till exempel, alltså traditionellt så har man ju lite annat ordförråd än i riksspråk, men oavsett hur utjämna ordförrådet blir så är fortfarande till exempel böjningsändelserna rätt så olika från riksspråkets motsvarande här. Och sen finns det lite fonologiska skillnader också, men jag tror böjningsändelserna är väl en ganska så här, konkret skillnad som man kan märka mer eller mindre direkt och som gör att det är lite, alltså en sak som kan göra att även ganska utjämna dialekt, men som fortfarande har kvar just böjnings, liksom formläran, är ganska lätt att känna igen direkt att oj, det där var lite konstigt, eller så, ifall man inte är hemma i dialekten här. Ja, det tycker jag är en väldigt viktig poäng, för alla genuina dialekter runt om i Sverige, även i Östergötland och i ännu större grad här i Värmland till exempel, så har ju alla dialekter ett eget formsystem och böjningssystem och ljudsystem som skiljer sig från rikssvenska. Även de dialekter som står närmast rikssvenska i Sörmland till exempel, eller i Sönderuppland, har ju traditionellt sett ett böjningssystem och ljudsystem som skiljer sig väldigt mycket från rikssvenska. Till exempel så finns det ju ingen dialekt ens i Stockholmstrakten så som där de säger hästarna traditionellt. Men det heter ju hästa eller hästane i Uppland. Och det är ju former som kanske inte riktigt finns kvar där idag, men den genuina dialekten där
skiljer sig väldigt mycket från det vi tänker oss som rikssvensk och det som vi tänker oss som uppländska idag. Och det är för att det som lever kvar i Uppland idag är i regel ett slags lokalt riksspråk, alltså rikssvenska som är färgat åt den lokala dialekten i olika drag, men som ändå har böjningssystem och ljudsystem från riksspråket och inte från den traditionella dialekten som har ärvt sitt form- och ljudsystem från fornsvenska eller ännu tidigare. Och i Värmland så blir det ju väldigt tydligt om man säger jorda till exempel istället för jorden och pojkera istället för pojkarna, så är det ju tydligt att man talar dialekt. Och oavsett vad värmländskan låter när man säger pojkarna eller jorden, så är det ett slags lokal rikssvenska som man talar då och inte dialekt. För dialekten har ett helt eget språksystem, om man säger, än rikssvenska. Och när folk talar på dialekt idag så menar de egentligen riksspråk som är lite färgat åt dialekten. För det är det man hör för det mesta idag. Men dialekt egentligen som vi som talar dialekt själva förstår då, som dialektforskningen i regel har definierat som, det är ju dialekten som har ett eget formsystem och ett eget ljudsystem som inte riktigt har med rikssvenska att göra. Jag tycker det är väldigt viktigt att nämna att det som vi tar för givet som rikssvenska idag inte var en självklarhet. Alltså, både framförallt formsystemet i rikssvenska är ju inte riktigt något som man läser ofta eller hör ofta om att svenskan bla bla bla, det och det hände i svenskan på 1800-talet, att det är som att det var ödesbestämt att vi skulle tala på ett visst sätt idag, att man gärna sätter ett kontinuitetstecken när tillbaka till fornsvensk tid om genus och böjning och verb och allt möjligt. Men verkligheten är ju snarare att många utvecklingar i riksspråket inte alls var helt spikade kanske på 1800-talet eller 1900-talet. Ett jättebra exempel är väl att man i stora delar av södra Sverige, i Västergötland, Småland och Skåne, fortfarande pluralböjda verb i dialekt. Alltså ändå en dialekt som inte var så, återigen, det här är liksom inte det här är liksom vanligt, det var vanligt talspråk med stöd i skriftspråket. Men det här framställs ju ofta som någon sorts skriftspråksrest som försvann, bara totalt försvann under andra världskriget eller på 40-talet liksom, att det var någon sorts arkaism som inte hade någon stöd i talspråket. När det snarare var så att talspråksnormen utgick från Mälardalen och att de här andra landsändernas talspråk, man säger så, inte hade någon tyngd på samma sätt, trots att det fortfarande fanns dialekter då som hade det där. Alltså även dialekter som var ganska nära standardspråket. Precis som att idag så försvinner ju åtskillnad mellan subjekt och objekt i tredje, som Elias, du skiljer dig med di och dom i talspråk till exempel. Med en debatt idag. Ja, det, och än idag i Halland till exempel så finns det ju många äldre i alla fall som fortfarande böjer sina verb efter person. Så att de har kvar den pluralböjningen trots att det ses som någonting väldigt ålderdomligt och förlegat för de flesta svensktalare idag. Men det är ju bara för att rikssspråket har fått en norm ifrån Mälardalen och att den normen sen har spridit sig till resten av Sverige. Men som du säger så var det ju inte alls självklart att det var det som skulle bli normen. Och i början på 1900-talet så var det ju fortfarande standardspråk och säger de istället för dem som subjekt. Det var det folk som skulle tala fint förvänta sig när de läste högt eller tala offentligt, så skulle de säga de. Medan de såg som ganska stockholmsdialektalt eller norrländskt.
Men alltså, idag så har ju den Mälardalsnormen från Stockholm blivit så stark så att de används i stort sett hela Sverige. Det är kanske mest här i Värmland och Västsverige som väldigt många fortfarande säger de. Men i rikssvenska här så blir det ju vanligare och vanligare med dem här också. Det är mest de äldre som höljer mellan de och dem när de talar rikssvenska idag. Medan yngre kanske säger de och dem på dialekt, men inte när de talar rikssvenska. Ett väldigt bra exempel på hur riksspråket har påverkat så starkt är ju att man har gått ifrån i praktiken femininum som eget genus för, och pratar om utrum och neutrum. När det egentligen inte haft någon stark grund i svenskt talspråk. Även skriftspråket hade ju tre genus kring sekelskiftet och varför det blivit som det blivit är bra fråga. Mycket har väl delvis på Mälardalen och delvis utvecklingen inom skriftspråket, men att det inte riktigt är någon naturlig utveckling att det just blev som det blev med att man i praktiken slog upp maskulin och feminin inom. Det hade liksom inget riktigt stöd i breda massans talspråk eller ens skriftspråket heller riktigt, och det är ett jättebra exempel på hur snabbt språket förändrades under 1900-talet mot en norm helt enkelt. Ja, för i början på 1900-talet så sa ju de flesta boka eller liknande istället för boken. Men att det var skilt från hästen som är maskulint då. Medan boka är feminint. Men den skillnaden försvann ganska fort i och med att rikspråket och skriftspråket framförallt som hade var en i bägge diola blev så stark norm. Och att det var det som all förväntas och rättes efter. Och det tror jag är någonting som vi ska fördjupa oss lite mer i framtida avsnitt. Just sådana förändringar i rikspråket som verkligen saknar förankring i det dialektala talspråket. Sen är det ofta väldigt vanligt i framförallt undervisningslitteratur att man sätter ett en sorts rakt utvecklingssteg från fornsvenska till rikssvenska, så där med att man talar om en sorts normsvenska, som att det uttalar Gustav Vasa, som att det fanns en sorts standardsvenska på den tiden när det inte så var så överhuvudtaget, som vi sagt förut, utan det fanns väl någon form av en framväxande skriftspråksnorm helt enkelt, men ingen talspråksnorm egentligen. Och att framförallt är det viktigt att tänka sig att det här som dialekterna som vi talar om, det är inga liksom förvrängningar av riksspråket som många tänker sig, utan är talspråket fanns före och riksspråket kom senare helt enkelt. Och har på sätt och vis över delar av majoriteten av landet, men framförallt i de här lite mer utkantsområdena som Norrland och så vidare, förts över nästan som ett främmande språk och lärt och lokalbefolkningen har lärt sig det lite grann som ett främmande språk. Och ett bra exempel som sa i Skåne till exempel, att skåningarna har ju pratat mycket, mycket bredare, mer som bornholmska eller någonting liknande. Sen har de plockat på sig ett regionalt uttal av rikssvenska med mälardalsk grammatik och allting liksom, helt enkelt. Eller liknande. Så det är mer som ett substrat, liksom en bryt. Alltså gotländska, det är ju i princip en gutnisk brytning av gutniska på rikssvenska som blivit som ett första språk helt enkelt. Och just utvecklingen av rikssvenska är någonting som vi absolut ska ta upp som ett eget avsnitt. Men jag tror vi kan be dig som lyssnar och kanske komma med förslag på ämne som vi kan ta upp här som ni är intresserade av då, som har koppling till dialekter och språkhistoria som vi kan diskutera och förtydliga här. Det här är bara ett första avsnitt. Och det finns väldigt mycket att prata om gällande dialekter och nordiska språk överlag eller nordisk språkhistoria. Så det kommer långt fler avsnitt såklart. Men ni får väl lyssna på det som dyker upp längre fram och komma med förslag på vad vi kan ta upp. Det var bara en inledning.